Hej, välkomna till Paper Mario The Thousand Year Door! I förhållande så battlade jag lite mer här i The Glitch Pit. Och så ja, fick jag väl typ lite mer meddelanden från X då igen. Och ja, till slut hamnade vi här då i The Storage Room. Så idag ska vi, ja, vi kan väl kolla på det sista meddelandet som vi fick. Vi ska se, det var väl denna tror jag. Find the staircase switch to reach the attic from X. Så ja, idag ska vi helt enkelt börja med att hitta en switch någonstans här. Ett Nintendo Switch helt enkelt. Nej, men ja, vi ska hitta en switch någonstans här som ska kunna liksom, ja, få oss att kunna gå upp till vinden. Men jag vet inte riktigt hur vi ska göra det. Alltså jag kan tänka mig att det är typ där inne. Men då måste vi komma upp dit med. Så det är ju lite svårt kanske. För man kan väl inte typ liksom, nej, det går ju inte riktigt. Kunde man ta en ground pound på något sätt förresten? Fanns det inget sätt att göra det på? Om man tryckte på A eller? Nej, det var bara så, jaha. Jag vet inte riktigt hur vi ska hitta den alltså. This is the Glitch Pit storeroom. They must keep props or something in here. There's a second floor too. If you see anything odd, don't forget your partners. Okej. Okay. Så det är någon partner vi måste använda här, men alltså, vilken då? Kan det vara flurry att man ska blåsa bort någonting? Kolla där alltså. Vänta, kan vi göra likadant här? Oh my god, wow. Intressant, intressant. Då kan vi faktiskt, wow, kolla här ju. Charge P. Add a charge to your partner's tactics menu. Alltså den, ja, charge vet jag inte om den är så himla bra, men det är ändå nice att man kan liksom förstöra sådana här block nu när vi har ultra eller superhammer eller vet du. Det är ju nice ändå, men kan man slå sönder block rakt fram? Ja, det kan man. Det är dock inte som i Origami King, typ, om man kan stå rakt fram, men ja, de fixade väl det i de senaste spelarna, antar jag. Men, wow, okej, okay, då får vi en steg, eller en trappa här ju. Det är ju suveränt. Men, okej, okay, en Shine Sprite. Det tar vi, det tar vi. Kan det vara något mer här att man ska typ blåsa? Nej, det är nog inte det. Men dock kan jag tänka mig att vi ska använda Yoshi här, va? Yoshi boy. Och så bara, ja, flyger vi över här. Det borde ju funka. Och så gör vi en Ultra Charge Superhammer Move. Oj, oj, oj. Vänta, vad är det där? Den där skulle kunna vara väldigt bra typ. HP plus P. Increase maximum HP by 5, partner. Oh, den känns bra. Den känns riktigt bra faktiskt. Och den tar dock 6 stycken bro points. Nej, inte bro points, heter det. Badge points. Så det är lite orimligt kanske att vi gör så. Men vart kom vi nu? Någonstans. Jag vet inte riktigt var vi är just nu alltså. Men det löser vi. Vi kan ju, wow, vad är det där? Kan vi lyssna här eller? Ja, jag tror det, oh vänta, det här måste vara typ Grubbas. Ja, precis, det är Grubbas office. So you didn't find hide or hair of nobody in the storage room. That's what you're saying? Yes, Mr. Grubba. It appeared to be secure. Och just ja, i förra avsnittet så såg vi även den här musen, Miss Mouse tror jag den heter. Den var ju i storage room då, men jag tror inte de hittade den, så vi ska se vad som händer här. Don't worry about it, sir. I've taken the necessary precautions. It was most likely just a rat or something. Jo då. Eller en mus kanske. Well, no big deal either way. Ain't nothing in there we'd miss too much anyway. Thanks for your staying on top of this, Jolene. Hey, and by the way, any word on King K? I'm afraid we still don't know the whereabouts of King K, Mr. Grubba. And so, I deleted his spot in our roster per regulations. The Glitch Pit no longer has any official connection to K-Pay Pete, aka King K. I have, of course, taken the same steps with all the fighters who have gone missing. Who fighters have sure been going missing a lot lately. That's the fifth this year. What in tarnation's going on? I even heard some security idiot saying the pit's cursed. I doubt that, sir, but I certainly don't understand the disappearances. Alright. Well, for the time being, tell the other fellas that King K headed on home for a spell. If word gets out about missing fighters, it sure ain't gonna be good for business, no sorry. Nasty rumors have a way of sending folks running to the hills, know what I mean? I understand completely, Mr. Grubba. I'll take care of everything, sir. Okay, so, you know, Jolene, you're a dang fine manager, but you just plumb disappear sometimes. I gotta know, where in the world do you go, darling? Mr. Grubba, I know you're my boss,
but I don't believe that's any of your business. Easy. Don't mean to be pry now. Don't mean to pry now. How about this, then? Heard of the Crystal Star? No. I've never heard of such a thing, Mr. Grubba. Okie dokie. Well, I appreciate your time, Miss Jolene. You go ahead and run along now, you hear? Okej, så... Ja, vi läste ju det också att hon försvann ibland typ. Men, well, if this ain't a fine how you do do... vänta, how you do do... Okej. Seems like good fighters are a dying breed. That wild child Gonzales is just about the only draw I still got around here. Ja, Gonzales, det är vi. Whoa, Gonzales, whoa! Did you hear that? Fighters are going missing, dude. That ain't cool. What's that guy talking about, King K, the minor leaguer? I thought he retired. Ja, det gjorde han väl, eller? What in the hey? Dang, ceiling is spooking me. Hey, somebody up there? Squeak. Squeak. Oh, Nelly. Just a little old mouse. Here I am, thinking someone's up there a-peeping. I gotta relax. Take some yoga classes or something. Yep. Well, back to the ring. Okej. Så... Okej, men jag trodde att King K... Ja, jag trodde att han liksom... Han ville väl inte jobba med typ, eller sådär. Whoa, man! We dodged a bullet right there. Hey, but did you hear that guy blabbing about the Crystal Star? That Jolene lady acted pretty guilty when he let that one slip out. Well, whatever. For now, we better bail before somebody finds us up here. Ja, jo, det borde vi nog göra. Men vad händer om man gör så här igen? Då kollar man bara ner då, antar jag, eller? Ja. Nej, det var inte så intressant. Ja, men vi går väl hitåt då, så droppar vi väl ner, antar jag. Så. Vart kommer vi då? Är det storage room? Ah, det är storage room igen, okej. Okay. Men jag tänker bara liksom, fanns det någonting typ till höger? Det är ett lås. It's locked, you can't open it. Kan vi på något sätt öppna det? Nej, jag tror vi måste nog hitta någon nyckel på något sätt. Ja, ja, intressant. Alltså, storyn blir bara mer och mer in-depth här liksom. Så, vadå? King K, han slutar inte alls? Eller vad menar de ens? Jag antar att han liksom inte slutar då, att han bara försvann. Fast han sa ju att han skulle sluta. Så det är lite konstigt, men ja. Welcome to the blah blah blah, reserve match, okej. Då ska vi se, vem blir det denna gången då? Well boy, howdy Gonzales, fixing for fight, huh? Well, alright then, let me just see here, your next opponent will be... Ranked 3 in the Glisspit, Crawdaddy. Now listen son, in this battle I want you to wrap it up in 5 turns or less. I got a date with a cute little chickadee in just a few, blah blah blah. Okej, så vi måste göra det på 5 rundor. Det är ändå... Ah, vänta, vi behöver inte resta, okej. Det är ändå... Det kan vara svårt, men... ja, det borde vi väl klara, tror jag. Men jag hörde att det finns en badge i det här spelet som är likadan som den här badgen i första Paper Mario. Att man kan byta ut en partner utan att det liksom tar en runda, eller vad man ska säga. Och den kan man tydligen köpa för 8 star... Vad heter de? De heter ju... vänta, The Great Gonzales and... The Dark Gatekeeper, yep, a fight to the finish with Crawdaddy. Oh yeah. Men, you think you can take on me and Gonzales, ha! Huh? Foolish mortals, I will drag you through the gate to the netherworld. Okej. Okay. Ja, men vad var det? Vad heter de? Star... Inte Starships, det är ju Mario Galaxy. vad heter de? De heter ju någonting. Alltså, nu känner man ju sig ganska dum. Men Star Pieces, heter de det? Jag tror det kanske. Ja, men vi... För det hade varit nice, för då hade vi inte slösat en runda nu på att byta till Gumbella liksom. Så det har varit någonting, men Dark Craw. Okej, vem är det här egentligen? Jag vet inte. that's a dark craw. Yikes. What a ghastly looking spear thrower. Max HP is 20, attack is 6 and defense is 0. Wow, that's some serious attack power. You don't want to jump on it if its spear is pointing up, because that would hurt. For a run-of-the-mill spear tosser, he sure looks like he's got a point to make. Okej. Ja, nu ska vi se. Oh, han är snabb alltså. Han gör mycket HP, eller han gör mycket damage också. Men, okej, vi får väl köra en super hammer då, eller någonting. Och så får vi hoppas att den funkar. Jag gjorde 2 HP. Alltså, det är ju inte jättebra. det är det ju inte. Men vi får nog byta, tror jag, för vi kan inte använda Gumbella här om man inte får... Oh, tjenare! Den där gjorde mycket. Men om man inte får hoppa så är det inte bra att använda Gumbella, men...
Alltså, vad var 5 rundor or less sa han, va? Alltså jag måste ju använda något bra här nu. Jag måste ju typ ta en Thunderbolt kanske. Eller något sånt. Det känns som att det kanske är värt det här nu. 5 HP, det är bra, det är bra. Sen kör vi väl en Shell Toss antar jag. Vad ska vi göra liksom, jag vet inte. 3 HP, ja, helt okej, helt okej. Men vi blockar den. Även om han fortfarande har ganska mycket HP. Men vad ska vi köra? Då ska vi köra en Power Smash. Är den bra ens? Alltså jag kommer inte ihåg det, men jag tror att den borde vara bra. Jag menar, ja, 6 HP, den är skitbra ju. Ja, men är vi fortfarande på... Vi har väl inte använt mer än 5 rundor, va? Det tror jag inte, för jag har gjort. Vi kör väl en Shell Toss. Han kommer inte dö dock, vilket är lite dumt, men... Ja, vi får väl göra det liksom, jag vet inte. Det är ju det enda vi kan göra, typ. Så. Och sen borde vi kunna finisha honom nästa runda. Block också, perfekt. Det var nice om jag counterattackade den. Då hade jag inte ens behövt använda en normal här med nu, men... Ja, det får vi väl göra nu då. 4, åh, den gör 4, shit, det är bra. Men alltså Superhammer, den är inte ens bra då, eller? Eller det är väl om man ska slå honom på en annan fiende bakom honom, tror jag, kanske. Då kanske den är bra, men inte annars egentligen. Ja, The Great Gonzales, wow! We won, cool, oh yeah! Så, ja, jag tror vi klarar det på 5 rundor. Here's your fight money, Mr. Gonzales. Hur mycket får vi nu då? 14 coins, all right. Nu är vi på nummer 3 då, alltså. Det är ju riktigt bra faktiskt, måste jag ändå säga. Jag menar, det är 2 platser kvar nu att ta. Wow, email. Då ska vi se. This is your last warning. Stop snooping around about the crystal star. If you don't, you'll suffer the same fate as the others who have gone missing. Oh goody, this guy again. He really seems to know a whole lot of stuff. Those missing fighters, the crystal star. You know, if you find this guy, you will have all the answers. But who could it be? Ja, bra fråga. Ja, vi har 300 coins just nu, det är väldigt bra faktiskt. Men, alltså jag tror ju att det är Rockhawk. Det måste ju typ vara det, eller jag vet inte vem det skulle kunna vara annars, men ja. Ranked 2 in the Glitpit, Chump Country. Now listen son, this battle I want you to stand pat, okay? Do not attack, at all. The crowd loves your partner. Ja, okej, jag fattar. Så vi får bara använda partner nu i denna battle. Det kan bli intressant, men wow, varför kommer du egentligen? Pardon me, Mr. Gonzales. Another gift arrived from one of your admirers. I'll just leave it over here, if that's okay. Do with it what you will. Ah, en kaka. Alltså, kan vi spara den eller funkar det? Vad händer om vi gör så? Oh, wow, that looks pretty darn good, doesn't it, Mario? Let's eat it, huh? No. Oh, manager, I bet it's got that cookie crust too. Alltså, vi kan ju lika gärna bara... Vänta, vad säger du? Det är väl bara avslutning som vanligt. Vi kan väl lika gärna bara resta här, eller? Jag menar, det är väl... Vad spelar det för roll om vi äter den, eller om vi restar? Det borde vara samma ungefär. Men, okej, så vi får bara använda partners nu. Vad var det för fiendens? Eller, det kanske de inte avslöjade riktigt på det namnet där, jag vet inte. Men, vi ska se nu. Ah, det är Chain Chomps. Okej. 2 stycken till och med. For the next battle we got the Merciless Executioner, the Great Gonzales and the Red Orphir Orbs. Yep, a fight to the finish with the Chomp Country. Okej. Okay. I'll try not to get in your way, Mario. Alltså, bro, du får gärna göra det nu. De ska väl vara hundar, antar jag. Get ready to battle, nu kör vi, woohoo! Så jag antar att vi ska köra... Alltså, vi kör väl... Först gör vi så här, vi till Gumbella. Och så testar vi en tattle på Red Chomp, yep. Då ska vi se vad vi kan få för info om dem. Undrar om man kan hoppa på dem, jag vet inte. That's a Red Chomp. It's a rabid, red, biting, chewing, chomping fool. Max HP is 6, attack is 3, and defense is 3. Vänta, attack is 5, whoa, okay. Defense is 3, okay. Its attacks are so powerful, we could be in a world of hurt if we don't beat it fast. Which is why it's really, really lame that its defense is so high. Its HP is pretty low though, so items and special moves might just work. Just look at that color. Think someone painted it after it fell asleep at a party? Kanske det. Men, oj, det där är ju inte bra. Alltså, jag kan inte ens blocka den typ, jag är ju för dålig. Men, okej, det är nästan att vi kan göra en sweet treat sen. Kan vi göra det med Gumbella dock? Nej, det kan vi ju inte, nej. Det är ju lite yikes. Vi får väl appila med Mario, jag vet inte vad vi skulle göra. Jag vet visst vad vi skulle gjort nästan. Vi skulle ju använt... Jag kan ju tänka mig typ att... Ja, vi testar multibank först, men... Jag tänker att kanske så här...
Okej, den där gör inte ett skit. Det är ju lite yikes. Men jag skulle kunna tänka mig typ att att Yoshi Boy kan vara ganska bra här om vi swappar till honom. För jag menar, han har ju ändå, han är ju galp liksom. Vi testar den. Så är och så där då. Gör det damage eller? Ja, det gör rätt så mycket damage faktiskt. Okej, då får vi hoppas att ja, Mario kommer i dön liksom. Men det gör väl inte så mycket va? Han får väl dö. Får han inte det? What? Men jaha, okej, så nu vann de helt enkelt. Ja. Jajp. Men jag trodde att Mario fick dö så ingen partner levde, men så är det nog inte då. Jaha, okej. Ja, hur mycket får vi då? En coin eller? Japp, precis. Ja, vi är fortfarande tre i alla fall, så det är bra, men okej, vi får väl battle en gång till då. Vänta, skratta han där nere till vänster, eller vad händer? By the way, Gonzales, you see the dude on the floor back there? Back here? Blur, body went numb, stupid cake, hate cake, never eat cake again. Jag tänkte väl det var förgiftat ju. Was that cake poisoned? Yeah, it must have been. If we'd eaten it, we'd be all banged up like that guy. Oh shit, det där är ju farligt alltså. Legs like grape jelly shell shaking hate you, cake hate you. Alltså, oh my god, det där är ju läskigt alltså. Ja, men jag kommer möta dem här igen så ses vi när jag nästan har klart dem då. Okej, så jag är ju ganska nära nu. Jag får inte använda jump, stod det. Men en power smash borde väl... Vänta, jag vill nog inte döda honom. Eller? Nej, det vill jag inte. För om jag skulle döda honom... då skulle jag ju inte kunna använda gulp sen. Vad händer? Lucky? Eller missar han bara? Jag vet inte. Ja, men nu kan vi i alla fall bara använda gulp en gång till. För jag tror inte att gulp funkar om det inte är två stycken fiender faktiskt. Så... det betyder inte döda honom. Men ja, jag hade väl kunnat... Jag hade dock kunnat döda dem ändå med en till smash hammer kanske, jag vet inte, något sånt där heter de, men ja. Have that foretaste. Get wrecked alltså, get wrecked. Nu verkar han må lite bättre där i alla fall, så det är ju nice. Men alltså, nu är vi ju på en andra plats. Det är ju inte dåligt. Hej då, fick vi pengar eller? Ja, det fick vi nog, jag såg dock inte rätt upp. Vi kör väl igen, antar jag. Får vi se vilka vi möter nu. Det borde vara ettan då, va? Vi ska se. Your next opponent will be ranked 1 in the glitch pit. The Koopinator. Now listen, son. In this battle, I want you to avoid switching partners out. Okej, vänta. Koopinator. Okej. Intressant. Vem vill man ha då egentligen? En Koopa? Jag menar... Det är väl förmodligen bara en fiende. Jag tror jag tar Flurry faktiskt. Hon har mycket HP och hon gör ganska mycket damage också, så vi kör Flurry. Det borde gå. Då ska vi se. Så det här är ju liksom, det är ju den näst sista fienden vi ska möta egentligen. Så det är ju lite intressant. Men då ska vi se. For our next battle we got the Merciless Executioner, the Great Gonzales and the Razorblade Brigadier. Yep, a fight to the finish with the Koopinator. Here we go, darling. Time to shine. You, finally, I get a piece of you. Finally, we'll see who's truly stronger. Vänta, har han en spik på huvudet? I så fall har jag ju gjort en ganska big oof nu. För jag tror inte att man kan... Vi testar ju så här, body slam. Kommer det funka? För om det inte gör det, då... Oh shit. Nice. Så det betyder i princip att vi inte kommer kunna använda vår partner. Men det behöver inte vara jättedåligt. Men och just det, jag kan inte ens tätla honom. Okej, vet ni vad jag kommer göra tror jag. Jag kommer göra så här, jag kommer ge upp nu. Och så ses vi när jag är här med Gumbella istället. Alright, då är jag här nu. Och nu har vi en ny requirement. Och det är att, ja precis, defeat your opponent in 5 turns or less. Och det är ju lite farligt. Men det borde vi ändå klara tycker jag. Koopatrol. Okej, då ska vi se vad det här är för snubbe. Jag tror att det här är väl ingen species, utan det här är väl en snubbe liksom. Nej, det kanske inte var alls. Ja. That's a dark Koopatrol. These guys just totally ooze toughness, don't you think? Max HP is 25, attack is 5 and defense is 2. After it charges up its power, its next attack will be devastating. Try to survive it. It's almost like those red eyes are there to warn you just how tough it is. Or maybe it just doesn't get much sleep. Oh, kanske det. Men vi gör så här tycker jag då. Vi kör en Earth Tremor. För
ja, det måste ju typ funka. Jag menar, den kommer göra ganska mycket HP tror jag. Om vi lyckas få hyfsat många såna här knapptryck. Om vi inte får det, då kan det bli tufft. Men förhoppningsvis får vi det. Vi ska se här. Ja, det är lite... Alltså, man blir stressad av det här. Men jag klarar det än så länge i alla fall. Alltså, även om, ja, precis, även om jag skulle förlora nu så kommer vi ändå göra ganska mycket damage på honom, va? Typ 5? Ja, 5. Nice. Det är bra, det är bra. Oh shit! Attack power is boosted. Ajajaj. Nu ska vi se. Nu kan vi väl egentligen inte göra så mycket med Gumbella. Om vi inte ska ta typ en... Mr. Mini. Ja, alltså det är typ värt det. Vi vill ju inte dö just nu, så vi tar Mr. Mini. Då kommer ju han inte göra lika mycket... Ja, minus 2. Jag menar, ja... Det gör ju inte, hjälper inte jättemycket tyvärr, men... Det... Ja, det hjälper lite i alla fall. Så vi kör en... Power Smash. Det borde göra ganska mycket, tycker jag ändå. 4, eller vad var det? Jag tror det. 4, precis, ja. Ja, men det är väl helt okej, det är helt okej. Dock vet jag inte om jag kommer... Åh, 8 HP! Shit, alltså. Dock vet jag inte om jag kommer kunna... Klara det här dock. Jag menar, vänta, vi gör så här. Vi... Nej, vi byter... swap partner till... Coops måste vi väl typ göra, va? Eller kan vi köra... Nej, vi måste köra Coops. Det är lite jobbigt för han har typ... Alltså, han har en bra attack typ, men... That's it, egentligen. Men ja, vi får väl försöka... Ja, vi kan ju heala Mario och sådär. Med Coops. Det kan vi göra, det är sant. Det är fortfarande bra. Dock vet jag inte om jag kommer kunna... Okej, bra, bra. Jag vet dock inte om jag kommer kunna liksom... Vänta, har vi någon bra healing här nu eller? Ja, vi behöver dock inte göra det än. Eller? Nej, vi väntar lite. Men ja, vi testar en shell toss. Det borde göra typ en HP tror jag va? Ja, precis. Det är inte jättebra men det får väl duga än så länge antar jag. Power smash igen, I guess. Ja, men vi får väl bara hoppas att vi kan klara det här inom 5 runder. Det är inte helt säkert att vi kommer kunna det men förhoppningsvis gör vi väl det antar jag. Nu blev han stor igen. Okej, okay, så... nu får jag tänka till... Nej, vi måste... Vi har inget annat val egentligen. Vi måste göra så här. Det är lite synd, men... Ja, kom, vi klarar det här, så jag vet inte. Vi kommer kanske behöva möta honom igen, faktiskt. Det är inte helt omöjligt. Vad händer nu? Alltså, vad gör det här egentligen? Wow! Ja, men det här är ju inte bra. Nu går väl bara... Nej, han dog! Han tappade en HP! Ja, men bro! Please! Okej, okay, nu då, nu. Okej, okay, nu kan vi faktiskt klara det här på 5 runder, kanske. Om vi bara lyckas med en annan nu. Så ja, nice, nice. Gött. Ja, det borde varit 5 runder. Jag räknar inte riktigt, men... Det måste ju ha varit det. Jag menar, det var ju hyfsat okej ändå. Ah, yeah, we got a set winner, the Great Gonzales. Och ja, we did it Mario. Nu är vi på en första plats. Om vi klarade conditionen då, men det tror jag vi gjorde faktiskt. Vi ska se, 15 coins och Mario's ranking rose to number 1. Oh yeah. Now if you'll excuse me, I must be going. Ja, hej då. Kommer vi få någon nytt mail nu då kanske, eller? Japp, det får vi. Yay, another mail Mario. Who is it this time? Ja, det ska vi se. Remove the Great Gonzales posters in the lobby. From X. Oh, okay. That's the X guy again. His messages still freak me out, but this is our only clue. The Great Gonzales posters in the lobby, huh? We have to peel them off? Well, let's give it a shot. Okej, okay. Så... Ja, vi kan väl ändå göra det. Jag vet att vi kanske ska avsluta snart, men... eller vi kanske till och med ska avsluta nu faktiskt förresten. Det kanske blir ännu bättre. Så i nästa avsnitt ska vi i alla fall gå ut till lobbyn då och ta bort de där posersna. Vi får väl helt enkelt bara följa vad X säger. Så vi hoppas att det hjälper oss i slutändan. Så ja, tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så är det bara en like. Så ses i nästa avsnitt. Så ja, hej då!